Fråga inte. Alltså snälla, fråga inte. Hej, välkomna tillbaka till en ny vlogg med mig, Selma Sömland. Om ni inte har varit här innan på min kanal så heter jag Selma. Och idag får ni följa med mig, eller den här videon får ni följa med mig hela veckan. Helt enkelt. Jag har ingenting planerat. Det är på jobbet. Så ja, jag vet. I en tidigare vlogg så har jag ju sagt att jag inte kommer filma på jobbet. Men tekniskt sett så är inte jag på jobbet. Alltså jag jobbar inte just nu. Utan det är bara lite om förberedelse och eventfylld. För att för första så fick jag lite extra tid i morse. För tyvärr så är ju Nordin sjuk. Så jag behövde ta henne till skolan. Men det gjorde ju att jag gick ut lite senare. Och för någon anledning, alltså anläggningen jag jobbar på nu på morgonen ligger i Sumpan. Och för att jag ska komma hit så tar jag en buss från Hallonbergen. Men här är problemet. För någon anledning, det står på SL-appen att det är på grund av vägarbete. Men för någon anledning har de bestämt att alla tre bussar som jag kan ta hit inte stannar på stationen på grund av vägarbete. Men när man ser på hela den vägen där den här stationen ligger så finns det inte vägarbete, utan det är vägarbete någon annanstans nära dit. Så det är liksom på samma väg, men de stannar inte på stationen som inte har vägarbete på sin... Ja, whatever, jag fattar inte det. Så ja, det är ett irritationsmoment. Jag var tvungen att hitta ett nytt sätt att komma hit till jobbet, för jag orkar inte åka ända tillbaka till... Jag orkar inte åka hela vägen till, vad heter det, ja, Solna, för att ta tvärbanan till Sumpan och sen gå 8 minuter. Utan nej, jag gick av på stationen innan. Det är några stationer innan, jag tror det är 3 stationer innan den här som jag går av på. Och gick därifrån. Och det är, på Google står det 15 minuter. I did it on, in like 11 minutes. Jag gjorde det på 11 minuter. Men ja, så jag gick ju hit från den stationen, vilket är ganska skönt om jag hade lite extra tid. För nu är den, ska jag kolla på arbetsplatsen. Den är nu 10 i 11 och jag ska öppna receptionen 11. Ja. Så det är det. Det var min morgon helt enkelt. Så jag har redan startat hela mina 10 000 steg. Jag har gått 3 000 steg redan. Jag är chockad. Jag ska äta ett äpple till frukost, för att jag är inte en frukostmänniska alls. Men jag vet ju att frukost är den viktigaste måltiden på dagen. Så jag måste äta någonting. Så jag äter ett äpple helt enkelt. Till, eller jag har ätit en banan. Så jag har ätit en banan. Nu ska jag gå iväg och göra färdigt allting för att börja min dag helt enkelt. Och någonting. Den här är värd pengarna, ska jag säga till er. Den är verkligen värd pengarna. Den här är bäst, ska jag säga till er. Och det här är liksom, det är inget samarbete eller någonting, utan det här är bara mina åsikter, och jag tycker den här är superbra. För den är det, den håller hela dagen. Och jag gillar verkligen borsten på den också. Så ja, jag skulle tipsa den här. Om någon letar efter en bra waterproof mascara så skulle jag tipsa om den här. Go with the waterproof, because what are you doing if you don't have a waterproof mascara? Like, what are you doing? I'm tired. Jag har bara jobbat nu snart en timme. Alltså de här passen är alltid, de känns alltid längst för någon anledning. Det kan vara på grund av att det är på morgonen. Jag vill bara att någon av mina kollegor ska komma och joina mig, för det är inte roligt att stå här själv. Också bara för att jag jobbar 8 timmar idag.
on my way home. Äntligen. Du har som mål till exempel att du vill gå 10 000 steg varje dag. Typ bara lägga till små ändringar i din rutin. Och du kommer kunna uppnå 10 000 steg varje dag. För mig var det att för mig var det att gå till exempel stationen efter, stationen innan. Att ta den långa vägen istället. Och det funkar jättebra för mig. För er kanske det är liksom, vi tar en promenad eller någonting. Men det är ett tips från mig. Om ni vill gå 10 000 steg varje dag. Nu ska jag hem. Äta någonting, för jag har ätit. Min middag var en fruktsallad med jordgubbar och bananer. Och det var så gott. Jag hade också med mig majskakor med pizzasmak, för det var jag jättesugen på. Det var enorm nostalgi. Jag har liksom varit sugen på det jättelänge på grund av barndomsminnen, bokstavligt talat. Jag måste kolla hur klockan är. Okej. Jag måste rusha. Så vi hörs om en sekund. Bye! Jag riskerar allt idag. Jag har inte tagit med mig en jacka, en extra kofta. För jag antog att jag tyckte i alla fall att det var ganska varmt igår. Efter att jag kom tillbaka från jobbet. Fast det var typ 14 grader eller någonting. Så jag chansar och tar inte med mig jacka idag. Så vi får se om jag tar med mig den imorgon. Bara låter det känna av om det är sånt väder. Helt enkelt. Men vi ska till busstationen. Iväg till jobbet. Träna. Och sen är det bara vidare med livet helt enkelt. Hemåt. Men vi ses om en sekund. Så, vi är iväg igen. This is the outfit of the day. Jag har säkert sett den här så många gånger.
superbra på att ändra. Jag gillar liksom, jag har mina go-to plagg som jag går till hela tiden. Det här är liksom någonting, alltså, jag vet att jag måste byta det mönstret. Speciellt nu med att sommaren kommer, för då vill jag ha på mig alla mina sommarkläder som är så snygga. Men just nu så håller jag mig till de här, speciellt när jag ska till jobbet. Och jag redan liksom har arbetskläder på plats som jag byter om till. Det känns jobbigt, eller det känns onödigt att ha på sig någonting annat än mina normala kläder. För jag byter ändå om. Men ni kommer få se mer av mina andra plagg i alla fall. Nu ska jag till busstationen, som vi vet, promenad till busstationen som jag kan. Mer än så vet inte jag. Jag kanske filmar. Nej, men det kanske blir en del av andra vloggen. För jag ska faktiskt ut på söndag med tjejerna. Vi har inte varit ute på över en månad. Jag tror det är 6 veckor sedan vi sågs och hängde. Vi har liksom träffats här och där, du vet, det normala. Och Fato kommer och tränar hos mig en gång i veckan eller någonting. Men vi har inte träffats. Så vi ska kanske träffas på söndag. Så det får ni väl se i nästa vlogg. Men mer än så vet inte jag. Vi får väl se och följa med på den här bergochdalbanan som alla mina vloggar är. Tre dagar så brukar vi börja någonting lätt. Så jag har gjort lite kycklingbröstfilé här. Jag ska göra en sås med grekisk yoghurt här. Får du följa med?